Ja, jag körde upp 14 gånger, men jag hade lite problem med det här dragläget. Men sen vann jag på lotto och då kunde jag bygga en sån här bana. Ni akta på er lite här. Nu kör jag ut den. Oj. Den går mellan hemma och jobbet. Förbi grillen. Så man kan ta en liten korv. Inga dörrar. Det här är ju egentligen bilfritt, men tekniskt sett är det en spårvagn. Man får ta det lite lugnt i kurvorna, har jag märkt. Sen i sommar då så ska vi faktiskt bila till Frankrike. Ja, jag älskar ju tapas. De där små räkorna är kanon. Och korven.